All right, vi är tillbaka. Och jag ska hämta Sten. Kan vi sova? Och sticka ner här. Så behöver vi mycket sten. Majoriteten gör vi till trappor. Och så har vi mycket sten. Ah, fanns inte mycket sten. Men det här räcker. Säkert. Ja, stentrappor har vi så det räcker. Det måste ju, det finns ingen chans att det inte räcker. Kan vi börja med en liten sån här? Veranda. Okej, hur gör vi detta på bästa sätt? Vad vi inte vill är att komma för nära kanterna, för det smalnar ju av som fan. Så det här är absolut maximum. Om man tänker så. Och om den snurrar så, så vill vi då att trappan ska snurra åt andra hållet. Så vi har en trappa så. Och en trappa så. Och så någon typ av fontän eller liknande i mitten. Är det rimligt? Mm. Det är frågan om det blir bra. Nu är den ju i synk med nivåerna minus en. Eller vänta. En, två, tre. Så om den istället hade börjat här. Det är så. Då kommer den bli i synk med nivåerna. Fy fan vad bra. Eller i synk med våningarna. Jag antar att nivå är en annan sak. You have a nivå. Nivå. Är det rimligt att ha en lampa där eller blir det bara fult? Det blir ju fult, men det kanske är rimligt. Klar trappan och jag var faktiskt så fräck att jag passade på att bygga alla golv off-stream eller off-avsnitt också. Off-cam kanske man säger, även om det inte är en riktig kamera. Off-cam, let's go. Men ja, jag bestämde mig för att göra en rund öppning som går hela vägen upp. Jag började först med en fyrkantig öppning
Men det blev väldigt bökigt när jag kom upp där den hade tvistat så mycket. För det var svårt att avgöra. Ska jag ha en fyrkant som är rak eller som tvistar med byggnaden? Och om jag skulle ha en som tvistar med byggnaden så blir det svårt. Så jag började tänka, men vad fan. Man kör den rund helt enkelt. Och så tänker jag kanske också att man kör glas. Så. Jag vet inte riktigt. Då kanske man också vill ha så där på varje våning. Och det blir ganska mycket glas till det ändamålet. Och det kommer bli tjockt liksom. Och om man har en glasskiva här och en glasskiva där, så läggs mörkret mellan dem på varandra. Så det blir ju en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta stycken glasskivor som man måste kolla igenom för att se hela vägen upp. Men ja, så får det bli helt enkelt. Sen vill vi väl kanske ha någon typ av staket. Frågan är om man gör det med glass panes. Då kommer de inte bli så connectade. Men jag tänker att någon typ av staket vill vi ha på det här blocket. Och det här blocket. Men. Då kan vi börja bygga på den här. Och detta är väl kanske det som kommer ta mest tid av alla delprojekt i det här bygget. Ska det vara svart under på de här? Vi skulle kunna göra att det är svart även under glaset här. Och det skulle betyda att varje gång som den här överlappar så här. Där den nedre ramen inte täcker men den övre täcker. Att där blir det också svart på den nedre ramen. Men sen blir det så på den här också. Så den kommer ju, då kommer det bli svart här liksom. Och då kan det kommer inte vara svart där. Så jag tror att vi kan låta det vara bara så här. Det blir mindre jobb och det blir typ likadant. Alltså så här kan man väl ha det liksom. Det är en annan färg där än där. Men är det någon som har bett om att få samma färg? Jag tror inte det. Och det är ändå jag som har ju, det är jag som bestämmer. Så det är ju gött. Och det kanske är bättre att köra på detta viset. Att man bygger de här först. Och sen kör glas helt enkelt. Blir lite mera pipeline liksom. Ska bara se så att det blir rätt här. Här ska glaset vara ett block ut. Sånt får man vara försiktig med. Så att man inte. Glaset ska ju alltid följa den övre, precis som de vita ska följa de övre. Ja. Slow progress, but steady. Ja, det blir väl mera timelapse antar jag. Godspeed. Vi är halvvägs igenom. Men långt ifrån halvvägs igenom alla material.
Så jag kan ganska lätt garantera att det kommer räcka. Men jag tänkte att vi avbryter timelapsen lite för att kolla hur det ser ut. Nu håller solen på att gå ner så det kanske påverkar hur det ser ut. Men okej. Okej. Jag har inte sett det utifrån ännu. Men det där såg inte så farligt ut. Om vi tänker att vi hoppar ner här och sover. Så kan vi kolla på det i dagsljus. Men det ser inte så dumt ut eller? Om vi flyger bort till sidan där solen är. Och typ landar på den här kranen. Eller båten. Kolla! Jag gillar det alltså. Jag gillar det. Det ser inte lika illa ut ju längre upp man kommer som jag var rädd att skulle göra. Utan den ser ganska cool ut hela vägen. Faktiskt. Sen har du typ den här våningen där det först syns bara concrete och sen syns bara glas. Och här blir det concrete, glas, concrete. Vilket är typ så man får göra för alla de här är inte... Alltså det blir inte regelbundet om man ska följa den här ramen. Men jag tycker det ser liksom modernt ut. Det finns ett hus i Göteborg som ser ut så där typ. Alltså att det är inte helt regelbundet med hur mycket glas och hur mycket vägg det är. Jag kan uppskatta det här. Så nu är det bara hälften kvar. Och sen tror jag att vi kommer behöva göra någonting rimligare med toppen. För just nu ser den lite platt ut. Om man kollar på den där till exempel så har ju den en mycket intressant topp efter sista spirallagret. Så kanske någonting liknande. Men jag vill inte kopiera den. Det här ska inte liksom bli bara... Min förhoppning är att detta inte bara blir en större sån. Utan att den här blir sin egen grej. Men coolt! How well. Timelapsen fortsätter. Ha det gött. Kinex. Nej, stopp. Jag kan ju också nämna att jag tror att det är bra att sätta de här. Alltså att det blir en glasring runt. Inte nödvändigtvis glas förstås. Men jag tror att glas är det snyggaste. För att ändå jag gillar storleken på öppningen. Jag vill inte göra öppningen mindre. Men jag vill få mera golv. Och då tänker jag att glas är en rimlig kompromiss va. För om man kollar här uppe. Hade jag inte haft glas här så hade det blivit väldigt smalt. Och om man kollar längst upp nu där här är den smalaste av alla. Ni ser det hade blivit inte särskilt kul om det inte vore glas här. Så jag tänker att vi kan fylla ut de nedre lagren med glas också här. För än så länge har jag inte gjort det på de nedre. För här har det inte behövts. Här kunde jag gå enkelt och sätta ut väggarna utan glas. Men vi tänker inte ha liksom olika design på olika våningar bara för att göra det praktiskt. Det är mycket snyggare om vi är konsekventa. Och sen har jag satt ut lite lampor i hörnen också. Det tror jag såg ganska tydligt på timelapsen. För jag gjorde det under natt. Men ja. För annars är ju detta basically bara en stor monster spawner. Det är liksom våning på våning på våning på våning. Och så är de mörklagda liksom. Det är exakt så man ska bygga en monster spawner. Ja. Jag fyller väl ut de sista få våningarna. Men låter timelapsen återigen ta över. Så Godspeed. Ha det gött. Hej. Leverpastej. Hej. Nu har jag inte liksom sett. Här är ju fönstren aligner som jag pratade om tidigare. Så vi får se lite nu
Hur ser det ut när vi har en hel sida där fönstren är alignade? Vilket jävla bygge va? Jag tror inte att... Eller så här, det vet jag ju att jag brukar inte bygga så stora grejer. Och det var väldigt länge sedan jag byggde en skyskrapa överhuvudtaget. Men om vi ställer oss här i skymningsljuset. Kan man få någon bra vinkel eller? Hej! Okej. Okay. Coolt. Det där är fett alltså. Och från andra sidan. Nu är det inte mycket andra sida att kolla från med tanke på att det blir natt, men... Jo, men den... Alltså det är inte det snyggaste jag har byggt i Minecraft. Det tänker jag inte säga. Det är möjligt att döpta fortet tar den platsen faktiskt. Eller något sånt där. Men den är ju vad jag ville att den här skulle vara. So far. Sen tror jag att vi ska fixa till toppen. Innan vi kallar oss helt klara. Men ja. Sen, det här ser jävligt coolt ut. Det bara blir mer och mer glas. Jag var inte säker på att detta skulle se ut. Jag tyckte i början att det såg lite weird ut nerifrån. Men nu har jag börjat gilla det som fan. Det ser liksom lite suddigt ut. Och jag tycker det är coolt. Det blir bara mörkare och mörkare ju längre upp man kollar. När man står här så ser man inte, streck. Man ser lite av biken sen där uppe. Det är någonting som är i vägen bara. Men det är mörkt som fan. Och trappan i mitten passar jättebra till glaset här. Jag tycker man ser den här spiralen bara. Och jag tror att den är helt mobproof. Helt spawnproof. Så det är också nice. Sen har jag säkert glömt något glas eller något concrete någonstans. Som jag inte kommer kunna upptäcka. För det är så många våningar. Det är 30 våningar att checka igenom liksom. Så har jag gjort en misstag någonstans så får det vara liksom. Men jag tänker också att när det är så stort så gör inte... Man märker inte misstagen liksom. Det kommer ta år innan någon upptäcker om det är ett block som saknas. Och då är frågan vad vi ska göra här uppe också. Men vi skulle kunna göra så här. Att jag avslutar avsnittet nu. Men... Jag lämnar er med en sista timelapse av bygget av toppen. Så ni får njuta av den och så säger jag lite snabbt. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!